Men det bryr vi oss inte om nu, utan nu ska vi titta på TV tillsammans. Ja. Och då ska vi titta på den store legendariske Ernst Rolf. Ja, som synes så har det blivit ett avbrott på den här sändningen från Örebro. Det är alltså vägen mellan Örebro och Stockholm som någonting har inträffat. Vi vet inte vad, men vi hoppas kunna åtgärda det hela så fort som möjligt, så ha förtröstan. Wake up with my name on your lips, or am I all alone in this city?
nu tycks det ha rätt upp sig igen på vägen mellan Örebro och Stockholm. Vi gör ett nytt försök. Vi anropar Örebro. Är ni där nu, Bodil Westerlund och kompani? Det var alltså mitt fel att det blev vispar 3 gånger i rad tidigare. Men de där visparna är väldigt fina faktiskt, så det är så.